5,5 miljoner ungdomar under 25 är för närvarande arbetslösa i Europa. Det här motsvarar nära 23% och i vissa länder, till exempel Spanien och Grekland, är situationen ännu värre, med en ungdomsarbetslöshet på över 50%. Men det finns lösningar. En av dem kallas för ungdomsgaranti. EU-kommissionen ser ungdomsgarantiplanen för ungdomar under 25 som en av de bästa metoderna för att minska arbetslösheten. Därför har kommissionen bett alla EU-länder att införa denna typ av planer. Med ungdomsgarantier blir ingen utelämnad. Varje land ser till att alla europeiska ungdomar erbjuds ett arbete, en lärlingsutbildning, en praktikplats eller annan vidareutbildning senast 4 månader efter att de avslutat sin senaste utbildning eller anställning. Vissa länder, som Finland och Österrike, gör detta redan nu och det fungerar. Upplägget av garantin kan komma att skilja sig åt mellan olika länder. Det finns ingen patentlösning som passar alla. Det viktiga är resultatet. Att inga ungdomar lämnas ensamma utan stöd eller möjlighet att hitta ett bra arbete. EU försöker hjälpa länderna att få igång planerna. Du kan också hjälpa till genom att göra dig hörd och kräva att ungdomsgarantier införs i ditt land.